Jaha. Hej hej, nu är jag här igen. Ute och går. Det är den 10 januari, en tisdag. Klockan är strax före 3, så solen är väl på väg ner. Den går ner någon minut efter 3 här. Fortfarande ganska mörkt, men det blir ju snabbt ljusare i alla fall. Ja. Vad ska vi säga idag då, tror jag? Jag kollade Sveacup igår. Spännande tävlingar. Kul att Norén fick vinna, tycker jag. Han var väldigt offensiv under loppet, så mycket välförtjänt seger där. Jag körde inte Sveacup. Jag har fått diskbråck, vilket också till viss del är anledningen till att jag är ute och går nu. Jag var nämligen hos sjukgymnasten idag. Sjukgymnasten sa inte cykla, men promenader, fast inte långa promenader. Och sen har jag fått ett gäng övningar jag ska göra. Diskbrocket i sig har stökat till det lite grann med någon nerv, så att jag har smärta och domningar i vänster ben och vänster vad. Det här har jag haft ett tag. Senast jag cyklade var faktiskt på juldagen. Och nu är det den 10 januari, så det var, ja, det är 16:e vilodag nu. Och jag cyklade på, ja, cyklade på juldagen som var 25:e. Hade fruktansvärt ont, så då lät jag bli att cykla sen. Sen har jag varit till en läkare som konstaterade diskbråck och fick tid hos sjukgymnast, det är alltså var idag. Så inget mer cyklande på åtminstone ett par veckor till faktiskt. Så det kommer bli gissningsvis runt 5 veckor utan cykelträning. Vilket såklart är lite frustrerande, för nu är man ju så här, nu har 2023 börjat, nu jäklar ska det cyklas och formen ska slipas och tävlingar ska vinnas och så vidare. Och så, ja. Får och får, men jag kan knappt cykla heller. Jag satte mig på min neobike i helgen kanske det var. Jag trampade kanske 5 tramptag utan belastning, utan cykelkläder, så jag bara satte mig på och kände hur det kändes, och det gjorde ju ont varje tramptag, så jag kände att det är fortfarande ingen idé tyvärr. Men ja, det är som det är. Jag kan inte göra någonting åt det. Det jag kan göra är att göra mina övningar, ta korta promenader och hoppas att det går över snart. Jag vet att jag inte är ensam i världen med diskbråck, utan det är ganska vanligt. Jobbigast blir det ju när det går ner i benet. Så man kan säga att foten är som att jag har förfrusit den. Delar av den i alla fall. Alltså jag har ingen känsel. Och så har det varit sedan 22 december, tror jag, att jag fick domningarna. Ja. Så sedan dess har jag saknat känsel i delar av benet. I början var det också hela benet och knät. Då cyklade jag ändå på juldagen utan känsel i vänsterbenet, vilket var en väldigt speciell upplevelse. Men sen dess har det inte blivit någon cykling. Så vi får se när det blir nästa gång. Vi får köra på med övningarna helt enkelt och lita på att det släpper ganska snart. Annars vill man ju ha lite kul mål och sådär med året. Det kommer jag fortfarande ha. Jag räknar ju med såklart att när jag nu får börja träna igen, att jag kan bygga upp mig. Och kom ihåg, det är bara januari igen. Det är 4 månader kvar i alla fall tills långloppskuppen rör igång, som brukar vara mitt stora mål med säsongen. Jag har funderat på om jag ska ha något annat kul mål också. Alltså, vad kan jag mer göra som är kul? Jag var och kollade på en skimotävling i helgen, där man åker skidor upp för en slalombacke i det här fallet och ner för slalombacken. Så många varv man kunde på 2 timmar. Jag tror att hon som vann, för det var en hon som vann, klarat 10 eller 11 gånger upp. Och ni hör ju själva, det låter ju fantastiskt kul att få ta sig upp för en slalombacke och sen ut för 11 gånger på 2 timmar. Här har vi kommit ut till sjön förresten, Varpan. Det finns en fin liten gångbro här mellan Näset och Gullnäsgården, som är en kyrka som äger marken. Men allmänheten får vistas där. Nu är en badplats, café på sommaren. Väldigt trevligt ställe. Skönt att ha så här nära också. Ja, hur som helst, skimo såg ju superkul ut. Jag har ju åkt mycket längdskidor som barn. Aldrig åkt ut för.
vuxen ålder här så provade jag på det för några år sedan. För första gången någonsin alltså. Och ja, det gick ju ganska bra. Alltså jag hade inte svårt att lära mig i och med att jag åkt ganska mycket längdskidor. Så gick det ju bra att stå på skidor och så. Så skimo kanske skulle kunna vara någonting. Jag kan tänka mig att jag kör den tävlingen nästa år faktiskt. Just bara som en kul grej. Det fanns lite utrustning man kunde få låna också. Så att det är ju bara att köra. De brukar ha lite prova på kvällar där och sådär har jag sett. Det är Jens Westergren, den gamla den snabbe före detta cyklisten som håller i det där. Jag har beställt cyklar också. Det är också bra för motivationen. En jättefin helämpad cykel och en gravelhoj. Här hade jag tänkt sitta ner. Vi har en grillplats här. Jag tänkte säga, det kan jag ju sätta mig ner. Men bänkarna är ju väldigt blöta de också. Så det var ingen bra idé. Men lite mål alltså. Det pratade vi om när jag pratade med Stefan Ek i hans fina intervju som han gjorde. Som finns här på YouTube. Jag länkar i beskrivningen. Då pratar vi mål och motivation. Det är ju någonting som sätts lite på sin spets nu då när jag inte kan träna ens. Jag har ju också tävlat väldigt länge och kört ungefär samma grejer. Jag skulle vilja prova på någonting nytt. Jag såg på YouTube också där i år en cyklist som körde om det var 80 eller 85 mil graveltävling utan support. Det verkar ju superkul. Jag har ju också kollat på crossen som körs i Belgien mellan jul och nyår. Eller ja, fram till nu i helgen till och med. När de kör massa tävlingar. Kanske inte att cykla, men det skulle vara kul att få uppleva det. Vara på plats. Det hade kunnat varit ett mål kanske. Vad har ni för mål? Har ni någonting kul, lite udda eller något spännande lopp jag skulle kunna sikta in mig på till sommaren? Skriv en kommentar vet jag. Cyklarna jag har beställt. Jag förstår att ni är nyfikna. Men det får vi anledning till att återkomma till. Cyklarna kommer till våren och fram till sommaren. Så det dröjer ett tag innan de dyker upp och jag kan visa dem. Så jag har lite tid på mig att träna också. Det är ju inte direkt så att vädret här inbjuder till någon cykling med fincyklar i alla fall som det är nu. Men det blir ju bra det också. Det här blev hemläxan. Tre gånger om dagen övningar för att öka cirkulationen. Nej, det blir bra. Återbesök om 2 veckor. Får se hur pigg jag är. Absolut inte cykling. Kanske skulle behöva psykoterapi också. Inte bara fysioterapi. Men vi börjar så här i alla fall. Snöar också. Härligt. Det är vinter så ska det snöa. Det här är ju inte lika kul alltså. Ja. Bra första besök i alla fall. Det var en liten kort uppdatering från mig. Vi hörs igen nästa vecka. Tack för att du tittar på den här vloggen. Prenumerera gärna, gilla videon så ses vi igen då. Hej då!